Efter samlingsregeringens tillbakaträdande har bildandet av en socialdemokratisk regering ansetts bäst motsvara det politiska och parlamentariska läget. Vid denna regerings tillträde tarvas icke någon utförlig programförklaring. Med ett kort avbrott har den svenska regeringen ända sedan 1932 haft socialdemokratisk ledning. Den nu tillträdande regeringen representerar sålunda kontinuiteten i en kurs som sedan länge följts i riksstyrelsen. Det socialdemokratiska partiet, som är regeringens parlamentariska underlag, framlade vid fjolårets allmänna val ett handlingsprogram för tiden efter kriget. Detta blir nu regeringens program. Dess förverkligande innebär ett fullföljande av arbetet för en fortskridande demokratisering av samhället i politiskt, socialt och ekonomiskt hänseende.